dag håller vi ordning på våra egna liv. Tänker inte för mycket på hur det blir i ett kiv. Om man säger si eller så och tänker i förväg då och då, så blir man väl galen på sig själv efter ett tag. För man sitter där och fantiserar i tanken och är för smart för sitt eget bästa ibland. Men när en orolig kvinna eller en orolig man fallit offer för farliga män och kvinnor, så sant, då kan de inte låta bli efter ett tag att sitta där och oroa sig i tankarna för sånt som aldrig har hänt eller ens kommer bli bra. Det är då man behöver slappna av lite mer, tänka lite mindre på vad man ska säga i en fred. Vill man hålla fred och vara kär i en vän, då svarar man när man känner att det är dags att säga vad man tänkte själv. Man behöver inte gå och reta sig på män och kvinnor som skäms för sig själv heller, nämligen. Man kan låta dem vara i fred. Och när de känner att de är glada, ja då skrattar vi med. Och sen låter vi människor vara i fred idag. Går inte och analyserar våra tankar fram och tillbaks. Vi behöver inte vara oroliga för oss själva i ett liv. Det räcker om vi känner oss som en dugande man eller hustru brukar få bli när de älskar varandra utan att tänka på varför. Det är nu alla gaslyktornas offer får komma tillbaka till ett liv där de sakta men säkert börjar känna att de vet väl att de duger precis som ni. Vanliga män och kvinnor som inte tänker så noga på er själv. Visst kan ni gå där och älta, men ni går aldrig och känner er dummare som offer gör själv. Det är nu vi hjälper alla tillbaks. Offer som farit illa hela livet. Och i en talande far finns en mor ibland som upplevde att i livet var hon så stor och så grann att hon aldrig trodde sig själv när barnen valde ett helt annat liv än fadern och modern trodde de bestämt själv. Att barnen bara skulle vilja få bli, för annars jävlar fick de smäll. Den nu lättnaden känns stor idag. Och sen låter vi både manliga och kvinnliga offer komma tillbaka till sina liv och känna i frid att man måste inte skämmas för att man blev så kär och glad och gav henne en puss tillbaks när hon var lika kär och glad i den karn hon ville ha. Men ting tar tid och svårt var det att lita på sig själv i en frihet som en vän ville bli med sig själv också. Det är då dessa offer får svårt att förstå. Under långliga tider går det där och tänker lite för mycket på hur du tror du förstår, istället för att bara vara med. Kasta loss och segla ut på ett öppet hav i en fred. Och när de väl är på öppet hav så känner de i friheten. Här kan ingen komma åt mig. Och sen vet man hur en man var redan som barn. Han hade samma förmåga att känna friheten när han satt där på öppet hav och seglade i världen. Det var så vi gamla män och kvinnor kan få veta om dig, som också förstod utan att retas att nu får kvinnor och män som varit offer och ständigt skäms freden tillbaka genom er som vet hur man seglar på haven utan att ni led som alla tror att de själva vet.
Och sen ser man en vän i ögonen igen och känner vad sanningen var. Här fanns det en naturlig kärlek som gav sina rätta speglingar tillbaks. Det är då män och kvinnor får en fred igen. Och sen hoppas vi att de möter varandra i livet och får känna hur det känns att vara vanliga goda människor igen. Tillsammans med vanligt gott folk som förstod att idag är vi större än Hinonde eller Gud och alla jävlar gick med på och bara tog. För nu är medelvärdet störst. Och sen blev det här en bra dag. För oss alla som ville vara medelvärda och mest normala.